You fucking bit him! Yes! Fuck! Suttit här i typ såhär 5 minuter. Anyway, god morgon people! Ingen kan du ta pannkakor? Full feeling här i köket. Vi har pannkakor, det här är inte ens pannkakor, det här är plättar. Bomsjö är hemlös på ryska. Min små bomsjö. Bomsjö är hemlös på ryska. Det är såhär, min är hemlös. Vi syl på. Du, fan vad sjukt ifall du skulle heta så. Typ i något land. Jag bara, det blir hemlösa till middag. Fan vad stört. Det finns sant. Det finns säkert sant, det är det som är grejen. Mm. Eller rykten. Hallå? Slovik. Oho, Slovik! Är du man? Jag hoppar det där. Är du man? Men gillar du potatis? Potatis. Vad är det för något? Nej, inte potatis. Jag menar äpple. Äpple. Ja, ah, är det? Ja, det är klart. Jag älskar det. Du sa hemmagjord äpple. Sked den bästa. Varsågod. Vänta. Ja. Luktar. Luktar det ditt hemland? Det luktar salgurka, fortfarande. Gör det? Jag känner inte det. Alltså verkligen dra sig. Nej, det är ju äpple. Det är inte bara äpple. Nej, jag svär, det finns en underton av salgurka, tror jag. Jag vet. Dude, jag är från Ryssland. Jag vet sånt där shit. Jag vet också. Nej, jag svär, det finns. Det finns. Jag vet, man, vi kör. Det är gott. Ser du, det är äpple. Ja. Ja, säger du. Glattar du. Ja. Det här är good shit. Good times in a burk. Yo, alright, nu har vi chillat. Sönder, bara softat, jag har klippt massa grejer på vloggen som kommer ut. Vad fan har du gjort? Inget. Det har bara köpt massa, ses. Men det är nice. Hörru, jag tycker vi kör musikpausen sen. Давай, зажигаем огонь, огонь, поехали! О да, дискотека 90, давай, радио FM! Jag är klar i alla fall, klippte klart den här, bam. Rent på G, Ben, satt en fucking trick shot, visa vad det går för. Nej men du, kolla, den gick på right. Väggen här. Den gick där. Så gick den där, och sen dit och vänta, sen gick den där? Ja, den lade no där. No way! Och sen men där. Det var inte så att jag planerade. Du vet, jag planerade bara att kasta den såhär, kolla. Oh! Jo, nu är vi ute, fett nice. Äntligen, äntligen kom vi ut. Fett good times. Det är fett good times. Det är double good times. Ja, videon uppe nu i alla fall, det är fett soft. Nu ska vi dra till affären och köpa massa kondomer och sånt där. Så ska vi göra den bästa kondom challenge ni någonsin har sett. What the fuck? Vi skulle väl göra något annat. Ta vidare. Det här är en present. Bombsjuk, det här är en present. Tar du inte emot den? Nej. Vad gör du? Är du... What the fuck? Blät, you hurt my feelings. Nej, jag skojar. Vi ska inte göra något med kondoms. Vi ska göra en... ska göra butterflip challenge. Kommer det bästa shitet ever. Det där finns inte ens i Sverige, jag lovar er. Kommer sätta det så jävla bra. Ben! Ben! Stop it! Legit hideout! Jag trodde inte du skulle springa, jag hade ingen tid att gömma mig typ. Det är verkligen såhär. Så, am I hiding or am I shitting in the woods? Men kolla, han slår han. Han är uppe i porten, ser du, de slår han. Nej! Hey, du, är det sant? Du!
Real talk, det är misshandel där. Ey, ska inte vi göra något? Dude, what the fuck är det här? Det är barn. Jag tror de leker bara. Jag hoppas det. Annars... Bryter alla ben i kroppen. Hur gammal kan han vara? 12? Vi är typ 23 så här. Jag tror vi skulle ta en ganska enkelt. Jag är 21. Är du 21? Mm. Just det, du är liten. Vadå? Ja, vi drar inte till affären nu i alla fall. Ja, vi är på affären nu. Vi måste testa de bästa flipflaskorna. Ben säger att de bästa är vid botten. 20%. Som är flat. Jag säger att det är bullshit. Jag säger att det inte spelar roll. Men den här var mjuk. Det är nice. Vänta, ja. Vi testar. Här är det. Ja. Jag tror inte att ju större yta den har landat på, desto lättare är det. Det är för att det är vatten. Det är så mycket vatten. All right, vi behöver olika flaskor. Alltså en sån här är ju bra egentligen. Den verkar fett legit. Den verkar vara fett nice. Det här är good shit. Ska ni köpa vatten, köp en stor vatten. Ni måste dricka vatten, vatten är bra shit. Kolla. Mm. Amazing. Nej, men jag visade fel, kolla. Okej. Okay. Kolla, first try. Okej. Okay. Åh, oh, dude! Wow, pro. Pro nation, pro nation. Nice. Shopping done. Hejdå. All right, stage one completed. Vi har flaskan. Och vi har mindre flaska hemma. Vad är stage två? Mangos. Mangos, stage två. Drar vi till Mangos. All right, nu hamnar vi på Mangos. Bästa stället i Järfälla. Tjena, tjena, är det bra med dig? Nej, men. Nice, nice, nice. Hey, hey. Här också, kom igen. Där, hej, what's up, what's up? Vi har fått köket igång. Nice, hey. Nice. Det här är verkligen bästa stället. Vi käkar här hela tiden. Stammis. Full stammis mode. Fett good times. Kör capflip. Det här är så här standard, men du ska landa det på huvudet. Ja, precis. Nej, men det där är så här. Typ så, men det är ingen capflip riktigt. Alltså man håller ju... Nej, men man, när man gör det snabbt så ser det bra ut ju. Oh, looking good. Thank you. Like always good. Ja, det ska vara en äkta capflip. Får jag dra en snap när du gör det? Kör. Jag kör om den hela tiden tills jag sätter. Jag kör med blick så att du vet när jag filmar. Ja, okay. Capflip. Det måste få den, det känns som att den inte kommer högt upp alls. Där, så jag, förstår du? Ja, jag fattar. Capflip. Capflip. Fast den var snygg. Fast man kan bara. Nej, vi kör inte helt bättre. Capflip. Douchebag blood bed. Douchebag. Du vet att resten är 20 minuter reklam. Du har midroll som kanske täcker typ så här en minut. När du kollar reklam, det är så här, du kan inte skippa en enda reklam. Det är någon skippable annonser. Nu har vi fått maten, mangos. Sviker aldrig där, pastan. Ben. Jag köper lite mer så här dietvariant. Jag måste verkligen gå ner i vikt. Jag vet ni har klagat med mig sagt att jag måste gå ner i vikt. Men var helt okej. Jag mår dåligt av det, vet ni. Smaklig måltid. Tack så mycket. Tack så mycket. Nej, nej, nej. Tack, tack. Det där var sidobeställning. Det här är huvudrätten. Det där är huvudrätten. Right, ja, men smaklig måltid. Nu är det good times, man. Michel, ha det bäst. Vi syns. Hejdå. Hejdå. Nice. Parkour. Fan vad good times. Parkour this shit? Nah, every day. Yeah, got it. Det var bra nu. Fall misshandeln pågår, då stoppar vi det. Vi joinar. Vi joinar och... Och så står vi på den goda sidan. Ah. Exakt. Justice. Justice. Justice, yes, justice. Så kör vi extreme bottle flip. All right, nice. Då så, vi kör. Jag bara chillar så här och sen så bara... Wow, amazing. Låt mig prova. Här. First try, okay? I am the one, oh, wow. Bra. Men du har övat fett länge. Vadå övat fett länge? Du har kört mycket mer än mig. Aldrig i livet. Nej, på riktigt. Det där är så här flat fish dead. Bass. Den handen sitter fast. Gör den? Du, den är inspikad. Va? Verkligen så här brottnings... Brottningsskyddad. Det är folk som kommer in som ska skälla till mig, du vet. De bara, fuck, vi måste äga det. Jävla grejen. Flat fish flip. Wow. Oh, fuck! Du! Stämmer det svår? Nej, det är flat fish bounce. Det ser så weird ut. Du måste vara mer rak, så. Du, det kommer hjälpa dig. Det känner jag. Det är jag. Challenging. Kolla, kolla. Du, det går inte. Tror du inte? Nej, kolla. Här, här, här. Let's
ball. Jag gör det på första. Hey! Oh! Nej! Oh! Vill du se något next level, Brad? Kör. En sån här. Är du redo? Nej, fuck det där. Oh. Sär. Jag menar inte det. Fan! Den här är fett impossible alltså. Den här var nice. Nej, det kommer glida ännu bättre. Ser du, den glider inte alls. Det var en fish landing. Jag blir så ledsen när man failar för mycket. Man vill inte gå vidare för att... För då känns det som att man bara slösar tid. Hur mycket tid vi ska lägga ner. Åh, nej! Vi såg det här, 100% real. Vi kör. Underball 360 flip. The unexpected. Underball edge flip. Den var stabil, alltså ljudet. Oh, vilken fin. Det var nice. Two in a row, bro. Nice. Vänta, vänta, kör till det. Oh. Amazing. Oh. Fyra. Dude. Dude. Du avgörande. Det är fyra. Wrecked. Så jävlar, vad är det som händer? Du är sex. Nej. Men what the fuck? Sex. Vad är det som händer? När man fick in typ så här en teknik som man märkte att det funkar. Man kände liksom. Så spara med den i handen. Wow, du har sparat den alltså. Tre. Fyra. Fem. Kolla, blundar. Sex. What the fuck? Oh, den hade landat annars. Nej, sådär. Ah, ja. Där mot flaskers. Alltså, jag ser om det går. Ja, kolla, det är klart det går. Kolla nu. Oh! Man måste ha en sån här. Man måste dra den uppåt. Alltså. Oh! Precis framför kameran. Pizdet. Vi har precis spelat en så jävla sjuk video. Kolla på det här. Det är så sjuka saker där. Det kommer så fucking bra. Vi måste kolla in på den på Bans kanal, den är så bra alltså. Alla bra saker har sitt slut. Och jag måste gå. Det blir good, okej. Det kommer bli bra. Swishar du mig de här för 15 kronor? Swishar 15 kronor? Snälla, swishar 15. Jag har inte biljetten. Bästa hangout, vi hörs. Fan, vilket nice hangout. Right. Men nu är det dags att dra. Min morsa väntar på mig, så. Yay. De här 15 kronorna jag ber dig, så jag har inte till biljetten på riktigt. Alltså. Brorsan, nej. Bror, nej, men tjut. Mina hörlur. Det här blir så bra bra kontakt. Bye. Right. Ben. Bye. Ja, men that's it. Jag tror jag avslutar vloggen här också. Så tack så jättemycket för att ni kollade på den här vloggen. Ifall ni tyckte om den, lämna en like. Och som sagt, ni kan kolla på min förra video här. Eller så kan ni prenumerera här. Helt ny funktion, funkar från mobilen också. Så det är det, testa. Och ja, ha det bäst, syns vi i nästa video.